kan jag HSL. Jag har fem HP kvar. En knockad. Ja, han andra. Välkommen tillbaka till lite Fortnite. Idag spelar vi duo tillsammans med en kille som heter Demon Gaming. Hoppa gärna över till hans YouTube-kanal och kolla in. Han spelar mer än Fortnite. Han har en hel del olika spel att kika på. Allt som finns att veta om honom och hans länk till kanalen finns i informationen nedanför filmen. Så kolla in honom, annars hoppar vi in i gamet nu direkt. Ja. Ett, två andra i mitt hus. Två andra i ditt hus? Ja, de slår på mig också. No, don't you die! Jag är en person som... Båda knockade. Ja, jag är en hos mig. Yeah, boy. Han slår sig in på utsidan. Han är supertaggad. Var någonstans är han? Övervåningen, han knockar nu. Jag vet inte var hans polare är. Han kan ju faktiskt vara in hos mig möjligtvis. Kompis! Hallå kompis! Kom fram! Nej, han lämnar nog. Jag fick killen nu. Nej, det var jag som slog ihjäl den. Ja, okej. Det var jag! Det var du! Nej, kanske på mitt ön eller någonting. Förlåt. Det är folk här! Oh! Var? Nord. Utanför mitt hus. Ja, ser de. Är de på framsidan eller? Ja. Yep. Oh, Jesus. Aj, han är close mig. Aj, han knockar mig. Oh shit, choke! Miss! Träff! Oh, choke! Såja, det skulle väl inte vara så svårt eller? Nu får du ta upp mig det fortaste du kan, för vi måste löpa. Det tar 10 sekunder. Ja. Jeez, det är min men första så... runda. Alltså jag har fortfarande, fan, jag har inte spelat tillräckligt mycket med den sensen. Jag bara chokar en efter den andra. Lota. Jag tar den. Snabbt. Tar du kilen där så sticker vi. Jag behöver ha med mig HP också. Alltså. Jag löper. Allt jag kan. Scar? Va? Ja, de dödade några andra där, eller? Nej, det är nu hans polar som stack iväg och kröp iväg. Ja, han kröp lite, ja. Det är klart. Ja, där framför oss är 79 uppe på taket. What? Där borta. Där, ja. Han är träffad. Alltså att denna jäkla... Han är död. En till uppe mot... Southeast. De har en hel bas där nu med. Yep. En springer dock upp på berget. Det var nära. Kom igen nu Britt-Marie. Hans polare är uppe på berget. Ja, han är så träffad. Skitbra. Jag har en bit springa sen igen. Hans polare är uppe i huset där uppe. Ja, ser han. Han sticker. Ja, det borde vi också göra. Ja. Uppväg på sticka helt fel, men i vilket fall. Ska vi springa igenom här nere eller? Ja, det kan vi göra. Bara för att försöka undvika de rackarna. Shit, ringen kommer ju nu med. En legendary. Yes. En SCR. Fel. Den vill jag ha. Det är Robin Hood jag vill ha. Det är Robin Hood jag vill ha. Du kunde ju tagit... det är för sent nu. Armen ja. Tänkte jag på. Ja, nej men det är lugnt. Sitter där i busken och mys.
Så fin buske så. Här är folk. Oh jävlar. Oh, Jesus. Han är träffad en av dem. Var det han som sköt på dig med snipern? Ja, de är här nere för. Jag ser ingen en av knockad, dem. En knockad, en knockad. Bakom mig. Oh Jesus. Han knockar med. Eller död rättare sagt. Herregud. Herregud alltså. Ja, en scar till, vill du ha en andra? Nej, jag hittade en, han hade en på sig med. Så jag klarar mig. Så. Skulle de komma, när du bygger så högt så vet du att du dör om de skjuter ner skiten. Ja ja, men det är inga problem. Nu kommer det nades. Varifrån kom den? Under, precis 30. Där. Är ah, shit! Jag har 5 HP kvar. En knockad. Ja, han andra. Ja, boy! Alltså, ett kill fick jag. Jag skulle inte aima. Jag hade 9 kills. Ah. Men ja, fan, det är bra spelat ändå. En vinst är alltid en vinst. Som jag ja, brukar precis. Säga. Asket. Tack så jättemycket för att ni kollade på denna filmen. Glöm inte att spana in Demons kanal. Informationen finns här nedanför filmen. Glöm inte att lämna en tumme upp. Och tack så mycket igen, så hörs vi nästa gång. Ha det!